det här. Ja. Jag är glad att hälsa er alla välkomna. Jätteroligt att se så många besökare här ikväll. Jag heter Fredrik Liv, jag är intendent här på museet. Och förutom er så är jag jätteglad att välkomna kvällens huvudperson, Ulla Wiggen. Och också skribenterna och kritikerna Frans Josef Pettersson och Peter Cornell som har skrivit en fantastisk liten skrift i vår skriftserie Moderna museet essä som just heter Om Ulla Wiggen. Och den finns att bläddra i lite grann så här. Den finns också till salu i vår bokhandel och kostar ynka 55 kronor tror jag. Tillsammans med den här boken som vi då har release för ikväll så presenterar vi en liten utställning med dina verk mellan 1963-64 till 1969. Och det här kan tyckas som en liten utställning av det mindre formatet, men det beror lite grann på hur man ser på saken, har jag tänkt, eller tänker jag, tänker vi tror jag. För det här är i själva verket drygt en tredjedel av din produktion under de här åren. Så i den meningen så är det, skulle jag vilja säga, en betydande retrospektiv av ditt konstnärskap. Och flitiga besökare till Moderna museet känner säkert åtminstone ett av Ulla Wiggens verk, nämligen Trask från 1967, som har varit med i många samlingsomhängningar här på Moderna museet, också i diverse utställningar, och köptes in redan 1968 till Moderna museet av Carlo Derkert från din debututställning. Och fram till alldeles nyligen så har det varit det enda verk som vi har haft av Ulla i våra samlingar, men jag är också jätteglad att vi alldeles nyligen här om året kunde förvärva ytterligare en stor betydande målning som vi visar här. Och det här är inte jättevanligt att man ser en utställning med så här många verk av dig. Den senaste gången tror jag som du hade en separat utställning av lite större format var på mitten av 90-talet när Ynglingagatan gjorde en utställning av dina verk. Och eftersom att den här utställningen börjar från början så att säga, så kanske vi ska också i det här samtalet börja där. Du var 21 år gammal ungefär när du gjorde dina första verk hemma i hemmiljö utan någon formell konstutbildning. Tre stycken mindre gouacher var vi visar två här i utställningen och som vi då brukar benämna som de första verken som inleder ditt konstnärskap. Det är två mycket speciella målningar, både gällande motiv. De föreställer innanmätet på elektroniska apparater, ett kretskort och en förstärkare. Och också ett väldigt delikat, fint måleri på speciellt material. Gouache på gasväv. Så en mycket speciell start på ett konstnärskap. Men just det här faktumet att du var autodidakt, du var ganska ung, du målade hemma. Var du själv medveten när du gjorde de här målningarna att du påbörjade så att säga ett konstnärskap, att det var det du gjorde? Det var jag inte medveten om alls, utan det här, jag målade under stor vånda och väldigt långsamt och kände någon slags press på mig att jag skulle måla snabbare och mera, men vad? Men det var väldigt, jag var glad över att jag hade hittat de här små komponenterna. För att de tyckte jag väldigt mycket om. Så att, ja, det blev ganska fort ändå spännande för mig att hålla på med dem och måla. Men
jag tyckte också att det var ansträngande att försöka återskapa dem precis som de såg ut. Så att det ser ni på de här små första målningarna, att jag hade liksom två hår i penseln ungefär ibland när jag målade konturer runt allting och så. Så att jag vill ju komma ifrån det. Jag vet inte om jag ska berätta om det nu eller... Vi kommer nog in på olika aspekter av konstnärskapet, men vi kan ju börja prata om det du tar upp också. Den motivkrets som har blivit, kan man ju säga, speciellt utmärkande för verken och dominerat din verksamhet fram till 1967-68. De här apparaterna och insidan av dem, dess anatomier och elektroniska komponenter. Varför blev de så angeläget och viktigt motivval för dig? När jag såg såna här komponenter första gången så tyckte jag att de var väldigt söta och väldigt spännande, och jag hade aldrig sett såna förut. Så att det fanns en man som hette Stig Karlsson som byggde högtalare, och han jobbade på nätten uppe på Tekniska högskolan. Jag och min dåvarande man, vi hälsade på ibland där, och då pratade de med varandra och jag gick runt och drog ut lådor och tittade och hittade de här sakerna. Och ja, jag blev bara väldigt omedelbart fascinerad av dem. Och jag fick ta med mig hem en del. Och på det viset så började det bara, att då målade jag av dem. Och det här var ju under poppen, och det var naturligt att man hade någon speciell sak som man målade och höll sig till. Så att ja, jag fortsatte ju med det helt enkelt. Men det är ju ingenting som jag planerade eller så, utan det blev så för att det fångade mig helt enkelt. Mm. Om jag får fråga och släppa in er i samtalet, Peter och Frans Josef, ni har ju skrivit den här texten, och i den så tecknar ni bland annat konturerna för den kontext som det här konstnärskapet uppstår i. Det vill säga den omgivning som Ulla får de här intrycken ifrån och sådär. Och vad skulle ni säga att tekniken och elektroniken och de tidiga datorerna och tvn och sådär som finns som en bildvärd i hennes konstnärskap egentligen representerade då 1963-64? Ja, jag tror att de representerade faktiskt någonting mer än det som Ulla sa, att de var söta. Jag tror att Ulla någonstans förstod att det här var en ny tid och en ny värld som skulle förändra vår värld totalt. Men det var inte många som förstod det på den tiden. Inte ens på IBM anade man att det skulle komma persondatorer i den utsträckning som sen blev fallet. Men jag skulle bara vilja säga några ord om varför vi sitter här, vi två, Frans Josef och jag. Och saken kom på tal. Jag stötte ihop med Daniel Benbaum i en korridor här, och Daniel frågade om jag ville medverka i en liten skrift om Ulla Wiggen. Och jag sa då att det gjorde jag gärna, men jag var lite rädd att det skulle bli lite för närsynt, därför att och det gör jag klart också i boken här. Ulla och jag var gifta med varandra under den tiden, så jag såg alla de här målningarna växa fram i ateljén dag för dag. Och därför så tänkte jag att, jag menar, eftersom jag stod så nära då och vi omgick i samma kretsar och vi är lika gamla, så tänkte jag att det skulle vara roligt också med ett annat perspektiv från en annan generation. Och då hade Frans Josef tagit kontakt med mig bara ett par år tidigare, därför att han var intresserad av Ulla Wiggens måleri. Och det är ett måleri som är nästan okänt i din generation, Frans Josef. Och ja, så uppstod idén att vi skulle göra den här volymen som en dialog, där vi skulle kunna få olika perspektiv, bland annat på det du talar om tekniken. Och en hel del av boken handlar just om teknologin, olika perspektiv på teknologin. Eller vad säger du, Frans Josef? Ja, jag kanske också bara ska kommentera det då, att jag var intresserad av Ullas konstnärskap som sagt, men fanns inte så jättemycket information att tillgå.
Den enda essän då som jag hittade egentligen var en text av Peter i Konstrevy 1968. Och det var därför jag hörde av mig till honom då. Och då hade jag ingen aning om att Peter och Ulle hade varit gifta vid den här tiden eller så. Vad var det som intresserade dig då, Frans Josef? Vad föranledde dig att leta information om Ulla Wiggen? Ja, det var ett par olika saker. Jag hade sett reproduktioner av hennes målningar i ett par olika kataloger. Hon var med i Hjärtat sitter till vänster till exempel. Och jag hade sett någon katalog från en utställning på Göteborgs konsthall i början av 70-talet. Och dels var det naturligtvis den teknologiska motivsfären som intresserade mig, som också en aktuell tematik idag naturligtvis. Jag tyckte också att det fanns något märkligt eller fascinerande i bilderna just som handlade om så att säga, hårdheten i motiven, men samtidigt kan man säga, omsorgen eller ömheten i själva måleriet som jag tyckte var intressant. Och det är också intressant om man ser Ullas bilder på ett historiskt avstånd, därför att jag föreställer mig att om man betraktade dem på 60-talet så att säga, så var de del i en strömning som kanske handlade om att distansera sig från det subjektiva uttrycket i måleriet till exempel. Det var ju med på en utställning som heter Cool till exempel. Det var ju sådana saker som låg i tiden då naturligtvis. Medan jag tänker att när jag såg de här bilderna så var det snarare motsatsen då, eller något helt annat som fångade mitt intresse. Och det var just ömheten eller mänskliga närvaron då, som på något vis den mänskliga gestalten som de här motiven fick genom måleriet, genom det sätt som de var avbildade. En annan aspekt av mitt intresse initialt handlade också om det faktum att intresset väcktes i en kontext där det fanns ett intresse av just undandragandet och avbrutna konstnärskap och den typen av saker där... Jag blev också intresserad just så att säga, av det faktum att Ulla hade arbetat väldigt intensivt med de här bilderna under några år, men sen så att säga, slutat verka som konstnär. Och det är ju någonting naturligtvis något som händer hela tiden, att konstnärer slutar verka som konstnärer och slår in på andra banor i livet så att säga. Men undandragandet eller avbrottet i konstnärskapet har ju också sin egen estetik och sin egen politik, kanske sin egen historia och så vidare som kan vara intressant att fundera kring. Och vad jag tyckte var intressant just då var att det här undandragandet eller den försvinnande rörelsen var någonting också som föregreps på ett väldigt märkligt sätt i verken. Det gestaltades i som en rörelse så att säga från de här minutiösa skildringarna av apparaternas inre i en rörelse gradvis ut i ett par målningar av radarmaster och så vidare som öppnar sig mot himlen och i de efterföljande målningarna, det handlar om 68-69 när Ulla börjar måla mänskliga figurer, men där himlen hela tiden är väldigt påtagligt närvarande och figurerna kanske befinner sig nere i hörnet eller sådär. Så det fanns en rörelse där från ett inre mot ett yttre som väldigt lätt låter sig läsa som så att säga, signalen genereras i maskinens inre och sen så att säga, försvinner ut i etern bortom vad det mänskliga örat förmår uppfatta eller det mänskliga sinnena. Så det blev som en bild av försvinnandet eller undandragandet eller modell för det på något vis som jag tyckte var väldigt märklig då. Att den på ett så tydligt sätt så att säga, föregreps och så att säga, gestaltades i de verken som föregick händelsen. Så att säga. Ja, det gestaltades först i konsten och sen i sin sattes det i livet så att säga.
Vi kan återkomma till det och till de omständigheterna. Jag tänkte, jag är redan fascinerad över olikheterna i de få sakerna som Franz Josef och Peter har sagt. Därför att Franz Josef talar om intimiteten och förmänskligandet av de här motiven. Och Peter, du talar omedelbart om framtiden och vad de representerade så att säga som föremål i världen, om man får uttrycka det på det sättet. Och du skriver ju i texten om att de gestaltar, som du beskriver, en utopi eller ett slags utopiskt kosmos. Kan du utveckla den aspekten lite grann? Ja, det är sant att vi har säkert olika synpunkter, Franz Josef och jag. Men jag tror också att vi prövar olika synpunkter i den här boken. Och är det någonting som förenar oss två, så tror jag att vi är intresserade av det mångtydiga i Ullas verk. Att vi kan hålla upp Ullas verk och låta det reflektera en massa olika idéer och tendenser och tankar och motiv. Och det låter sig göras, för att det verket har den mångtydigheten. Och man kan så att säga betona de här apparaterna, kanske deras antropomorfa karaktär, men man kan också se dem som en slags metaforer för en framtid. Men jag tror också att de har rätt mycket, och återknyter lite till den här frågan om tekniken, att göra med de tankar som var aktuella på 60-talet. Och det var framförallt kanske cybernetiken, som ju är rätt så förknippad med konstruktionen av datorer och maskiner och artificiell intelligens och sånt där. Och jag tror att cybernetiken, det är en slags vetenskap som skapar liksom ordnade system som har någon slags självläkande effekt, som är, det är kretslopp med någon slags feedback som skapar ordning, som är en slags kosmos i en ganska kaotisk värld. Och där tror jag det finns en anknytning kanske till Ullas psykoterapeutiska arbete, va? Och jag tror att det finns en förbindelse mellan konst och psykoterapi, givetvis i Ullas fall, men kanske också i många andra fall. Jag tror att Ullas konst har säkert också färgat hennes psykoterapeutiska arbete, och i backspegeln kan jag också se att hennes psykoterapeutiska arbete har säkert speglats, kan också speglas i hennes konst, just därför att det finns någonting konstruktivt i hennes arbete, någonting problemlösande. Och det är en slags kosmisk, och som jag skulle kanske säga utopisk, ordning, som därför inte är någon idyll. Alltså, den balanserar ju hela tiden på gränsen mot kaos. Och i varje utopi så finns liksom skuggan av kaos också. Och det är det som ger utopin en sån lyster. Mm. Hur känns det att sitta och lyssna, Ulla? Känns det bra? Ja, det känns jättebra. Ja. Och det är väldigt trevligt att andra kan prata om det jag har gjort och gör. För att jag har väldigt svårt att själv sätta ord på mitt arbete. Det är en väldigt ordlös process, helt enkelt. Och det är klart att mitt förhållande till elektronik och komponenter var mycket mer komplicerat än att de var söta. Jag var helt övertygad om att det var början på någonting och att man skulle kunna framställa bilder genom datorer så småningom. Det var på något vis självklart att den utvecklingen fanns någonstans. Fast jag begrep ju ingenting av det. Jag kunde bara titta på de här sakerna och fascineras av dem. Det är intressant därför att, tänker jag, samtidigt eller ungefär samtidigt som du arbetar med att så att säga avtäcka anatomin i den här utvecklingen, så är det ju precis som du säger att den här typen av maskiner börjar mer och mer att användas också i konsten som verktyg i att göra konst, eller som maskiner som blir olika metaforiska eller symboliska, fyller symboliska funktioner i konstlivet och så vidare. Och du är på ett sätt i livet mitt
i det där, du reser till New York hösten 1965 och även hösten 1966 och assisterar Öyvind Fahlström och ateljén och mitt ibland alla de människor du träffar finns säkerligen Billy Klüver som var grundade Experiments in Art and Technology och ett av de projekten som du arbetade med Fahlström för att realisera var ju Kisses Sweeter Than Wine på The Armory i New York 1966 som en del av Nine Evenings Art and Technology. Så runt omkring det så pågick alla de här processerna samtidigt som du höll på att på ett sätt avtäcka dess undre eller dess inre så att säga, som jag finner oerhört intressant. Men den här tiden i New York som du spenderade, hur kom den att påverkade den ditt konstnärskap? Hur var det att komma dit? Du hade tre målningar i bagaget när du reste dit. Ja, den påverkade mig på väldigt många sätt. Jag träffade Öyvind och hans fru Barbro Östlin då, och såg hur de levde och vilket förhållande de hade till det de framställde. Och sen träffade jag väldigt många andra konstnärer också och fick se hur de betedde sig. Och det blev väldigt klart för mig att vill man komma någonstans så är det bara att sätta igång. Man gör det man vill och man är energisk, man fullföljer. Alltså arbetsdisciplin. Det var fantastiskt att se Barbara Östlin när hon målade sina stora målningar. Hon satt där med en liten pensel så här och det växte fram enorma målningar. Väldigt vackra tycker jag. Och vilken möda. Och det här att så jobbigt är att vara konstnär. Och Öyvind sa det också till mig. Människor tror att det är så intressant om man sitter där och kommer på allt möjligt. Men för det mesta sitter man faktiskt och gnetar med sina penslar och försöker få till det hela. Så det blev väldigt klart för mig att det var inget konstigt att det var jobbigt att måla. Utan det var bara att jobba på. Och på alla gallerier och museer runt omkring så växte poppen fram, exploderade på mitten av 60-talet. Det är också tiden då minimalisterna påbörjar sina rumsliga och materiella realiseringar, sakliga påståenden, lika sakliga påståenden. Så poppen påverkade liksom närvaron av och diskussionen av de här konstriktningarna, dig och det du gjorde. Du höll ju redan på med det du gjorde när du kom dit, så att säga. Jag blev påverkad på det sättet att jag förstod att jag måste vara mycket tydligare. Jag kunde inte hålla på med de här små målningarna. Och det var för långsamt och för smått. Alla målade stora målningar. Och när du kommer hem så målade du den största målningen i din karriär. Ja, det gjorde jag. Och för att bara... Alltså, jag lärde mig dels så kan man använda tejp. Man behöver inte sitta och måla för att få det rakt så här. Och då går det mycket snabbare. Man kan använda fotografier, man kan använda en projektor, man kan använda väldigt mycket. Allt går som bara gör att man kan producera det man vill, ska man använda. Det var ingenting jag visste innan. Måste vara bunden vid en massa konventioner eller du hade en massa idéer om vad det innebar att vara konstnärer som frigjordes i New York kan man säga. Absolut. Ja. Mm. Absolut. Jag lärde mig hemskt mycket teknik och akrylfärgerna också. Öyvind använde ju det. Och varför jag målade med gouache innan, det var ju att jag satt och målade i min lilla etta. Och där kan man inte måla med oljefärg för det luktar förfärligt. Så där är inte hälsosamt ett enda dugg. Men akrylfärgen går ju alldeles utmärkt att jobba med. Hur ser ni på det? Ni är konsthistoriker och kritiker, Peter, Frans Josef. Just motsvarigheten till Wiggins konstnärskap i konsthistorien och i samtida konsthistoria med Ulla Wiggin. Jag ser själv naturligtvis likheter men också stora skillnader mellan det som är pop och minimalism och det Ulla Wiggin arbetar med. Hur ser ni, vad är er syn på så att säga...
tidsandan och relationen till andra stora rörelser inom konstvärlden som pågår samtidigt? Ja, en aspekt som blev mycket tydligare för mig när jag såg, kan säga, under tiden när vi arbetade med den här texten, kan jag säga också, som en parentes, så hade inte jag sett så många av Ullas verk i verkligheten, så att säga. Utan ironiskt nog kan man ju säga så såg jag dem i form av digitala filer på datorskärmen i de flesta fall. Det finns ju vissa aspekter av verken som blir tydliga nu när jag sett dem samlade på det här sättet också. Och där en sån sak, handlar just om närheten till poppen då, till exempel, som jag tidigare inte hade uppfattat som särskilt starkt, men som man kan ändå, tycker jag, bli tydligare när jag ser verken här i termer av färgskalan till exempel, och färgytorna och deras integritet och så vidare. Så det är ju en aspekt. Och sen har vi också ett resonemang kring pop i texten, som också, där vi försöker, eller också pratar om vikten av att lyfta, så att säga, just de begreppen från det innehåll som de har kommit att få, så att säga, när de har traderats historiskt, att kanske öppna upp då en aning och se liksom, att kanske se poppen då som del av en större, så att säga, riktning mot en form av realism kan man ju tala om då möjligtvis. Där jag tycker man kan placera in Ulla just i den här strävan att öppna upp, så att säga, konsten mot nya och andra aspekter av det moderna livet. Men Peter, du var ju aktiv konstkritiker när det här skedde, så att säga, och skrev och umgicks med dina kritikerkollegor och diskuterade saken med dem. När jag går tillbaka och läser om Ulla Wiggins konstnärskap från tiden, så är det påfallande hur hennes konstnärskap nästan aldrig nämns i relation till popkonsten. Man är väldigt upptagen vid motivet, alltså elektroniken och maskinen och sådär. Men klärde nästan aldrig ord av pop. Diskuterade ni någonsin? Ja, jag kanske inte såg den relationen särskilt stark. Utan jag menar, poppen normalt, det fanns alltid det här kommersiella inslaget med reklambilden och allting. Och det är ju inte alls närvarande hos Ulla. Så att för mig var den kopplingen inte så stark. Men däremot så tycker jag ju ändå att Ulla, i Ullas måleri så finns hela 60-talet, eller inte hela, men en stora del av 60-talet på något sätt speglat. Och jag tror att Ulla var väldigt intuitiv där och sög upp allting, även om, som jag skriver, Ulla inte satt och studerade cybernetik eller strukturalism eller lingvistik och andra rörelser, så finns det där ändå på något underligt sätt i tidsandan, och det har du sugit upp. Det är klart att det finns också kanske ett släktskap med minimalismen på sätt och vis, men ditt handlag är lite annorlunda. Men vad som jag tycker är en slags analogi med minimalismen, det är väl det att Ulla arbetar med en väldigt extrem objektiv saklighet, precis som minimalismen. Minimalisterna försökte ju, så att säga, välja motiv och sådär som inte rymde några symboler, som bara var det de var, som man inte skulle kunna projicera så mycket i. Och Ulla är också extremt saklig i sitt måleri. Men både i minimalismen och hos Ulla så finns ändå då det andra. Va? Det som... Och i Europa så pågick novorealism, ja, alltså en annan typ av realistiska eller väldigt sakliga påståenden. Men jag tycker precis som er att det är fascinerande hur... och jag tror att det har en viss liksom betydelse för den vitalitet som ditt konstnärskap för mig har idag. Att det liksom har anknytningar, krokar in i många av de här olika liksom rörelserna eller ismerna eller stora händelserna som sker. Fast det bekräftar aldrig att det är si eller att det är så eller att det är så, utan det är också alltid någonting annat. Och ditt konstnärskap har en väldigt
hög grad av integritet på det sättet, tycker jag. Och också eftersom att man inte har kategoriserat det historiskt, så har det också liksom inte riktigt någon tid för mig, utan det är lika närvarande nu idag som liksom en rörelse av 60-talet eller så. Får jag bara fylla på lite där för att avsluta vad jag tänkte, att minimalismen är som sagt väldigt saklig, men och Ulle också, men där finns ju också en närhet trots allt till någon slags mystik. Och det har väl också så Lewitt påpekat någon gång, att minimalismen ligger väldigt nära mystiken. Och det finns också i Ullas måleri en slags utopisk, meditativ, mystisk anda. Och det slår mig lite grann nu också på museet att det är två konstnärer här nu vars verk har varit så att säga begravda under jord och grävts fram av museet. Och hos båda finns ändå någon, vad ska vi säga, någon andlig dimension som är rätt påtaglig. Och de hamnar också mitt i dagens konstliv. Jag tror det sättet du beskriver det på med väldigt träffande ord är poetiskt drömmeri. Ni talar om drömmeriet som koncept i er text mycket också. Ja, han knyter där till... Ja, vi prövar alltså i våra repliker olika synsätt. Och jag tycker vi går tillväga lite grann som kubisterna. Att de försöker se ett föremål ur en massa olika perspektiv för att ge en hel bild. Det är inte, vi väljer inte ett enda perspektiv. Och det är ett av perspektiven, drömmeri. Det andra är också en extrem saklighet. Så att varje replik är utformad lite grann som en sorts mini-mini-essä kring ett tema. För att försöka ge en helhet. Ja, det var en av de sakerna som slog mig som mest intressant när man tittade igenom liksom den tidigare receptionen av konstnärskapet. Att det rymdes så, jag tror aldrig jag läst om ett konstnärskap där det har rymt så många olika, väldigt övertygade dessutom, paradoxer. Alltså från teknikromantik, väldigt övertygade tolkningar om att det var det handlar om, till fullständig teknikkritik och så vidare. Och hänvisningar till Rembrandt och romantiken och till Chardin och till stillebenmåleriet, och samtidigt kopplingar till liksom cybernetiken och det allra mest senare, den strukturella lingvistiken och så vidare. Och på något konstigt sätt så föreföll allting precis fullständigt rimligt. Och det är precis det du påpekar också, att ni också gör, och att det konstnärskapet inbjuder till väldigt mycket så, med sin öppenhet. Men ska vi återkomma då till det faktum att från slutet av 70-talet så övergår du mer och mer, avslutar mer och mer ditt måleri och påbörjar ett arbete som psykoterapeut som du sen har arbetat med under ett liv. Och relationen mellan just ditt måleri och ditt senare arbete. Det har redan påpekats hur det med lätthet kan tolkas in och läsas ihop. Ser du också själv det lite grann som att det du har gjort under ditt liv från måleriet till din praktik som psykoterapeut är liksom en gärning? Nej, det är inte en gärning. Som en del av ett intresse? Det är två intressen. Okej. Absolut, och två väldigt stora intressen för mig. Sen befruktar de här verksamheterna varandra såklart. Men måleriet finns mycket djupare inne i mig. Jag har alltid målat, och utom de här åren när jag haft ett uppehåll nu, så långt tillbaka jag kan minnas har jag alltid hållit på att avbilda och måla. Och ja, nu får jag tappa bort mig. Förlåt. Ingen fara. Du får gärna komma tillbaka. Peter, du har skrivit om i texten om konstens terapeutiska effekt, kallar du det. Kan du berätta lite grann om vad det är du menar med det? Ja, jag menar väl att man kanske är lite, så att säga, man drar sig lite för att tala om det. Därför att man tycker, och med full rätt, att konsten ska existera i sin egen rätt, naturligtvis. Men jag tror var och en ur sin egen erfarenhet vet att konsten också har en i någon mening terapeutisk effekt eller läkande effekt. Och det är en gammal historia. Om man tänker på Aristoteles och hans poetik, så är ju den här idén om katarsis grundläggande, att
när man betraktar ett grekiskt drama så genomgår man en katarsis just genom sin starka inlevelse i det konstnärliga verket. Och det där går sedan igen i historien, jag menar, via psykoanalysen och ända fram idag. Jag tänker också på en berömd målning av Louise Bourgeois där hon bara har skrivit "Art is a guarantee of sanity". Och det finns rätt många exempel, det finns under ytan. Och som sagt, det betyder inte någonting nedlåtande att konst är terapi i någon ytlig mening. Men det finns där, tror jag, ett sånt samband. Frans Josef, ser du kopplingar till det och det du inledde med att prata om? Alltså närvaron av det mänskliga i apparaterna och närvaron av människans hand och så vidare. Just att det är någonting som är så uppenbart handgjort eller en del av en mänsklighet. Och du tolkar den som en form av ett förmänskligande eller en mänsklighet. Kan du på det sättet relatera till det som Peter säger? Nej, egentligen inte. I någon större utsträckning. Vi resonerar ju om det i texten. När jag talar om ett förmänskligande så handlar det väl mer om motivsfären och bilderna. Att det sker en sammanblandning av det mänskliga och det maskiniska som förhåller sig till idéer i tiden naturligtvis om cybernetik och som har en aktualitet idag och så vidare. Och sen just själva liksom eventuella effekten som en sån bild kan ha är... Alltså man kan vända på det och säga att Peter ser kontinuiteten mellan till exempel ett intresse, kontinuiteten mellan verksamheten som terapeut och konstnär. Men man kan ju lika gärna, eller man skulle lika gärna kunna peka på att Ulla upprättar en gräns mellan de här praktikerna. Alltså först är hon konstnär och sen sluta om producera konstverk och övergå till en terapiverksamhet. Alltså det finns ju exempel från tiden, menar jag, som försöker kanske på ett annat sätt integrera konstnären och terapeutens figur. Jag vet inte, alltså man kan ju som försöker få använda konsten i den typen av syfte eller för att nå den typen av effekt. Alltså allt från Boys till liksom Kjartans Rättemark eller vad som helst som liksom tänker sig att man ska liksom på något vis ja. Jag vet inte om två, så att säga. Ja. Ja. Det var där du förlorade tråden en aning sist, men du pratade om dina båda praktiker som två intressen. Men jag var nyfiken på om du skulle kunna säga någonting om hur du ser att de relaterar eller inte till varandra själv. Ja, jag tycker det är jättesvårt att hitta ord för det. Det pratas mycket om att jag har gjort ett uppehåll och att psykoterapin har på något vis tagit min tid och så. Och visst är det på det viset på många sätt, men jag har ändå alltid tyckt att jag är konstnär och jag har alltid tänkt att jag kommer att måla igen. Mm. Och det har jag också börjat med. Mm. Så att det är en del av mig, ja, helt enkelt. Mm. Sen att jag har varit upptagen av annat... så pass mycket att jag inte kunnat få tid och ro att måla. Mm. Det är... Mm. Ja, det har blivit så. Mm. Mm. Men jag är ändå... Jag har ju, i och med den här utställningen så har jag tittat tillbaka väldigt mycket. Vad har jag gjort egentligen och när och så? Då kan jag ju se att den mest kreativa tiden i mitt liv, det är ju 60 och början av 70-talet eller första hälften av 70-talet. Sen har jag målat mycket porträtt. Och det har jag gjort för att jag helt enkelt fått beställningar och att jag skulle försörja mig och att jag tyckte det var roligt. Mm. Så, men det är inte samma sak som att måla helt fritt. Det är det inte. Mm. Och det var väldigt magert med den verksamheten under många år. Mm. Och det har saknat väldigt mycket, kan jag säga. Och tänkt att jag skulle återvända till. Mm. Mm. Och någonting som du har antytt för mig att du just den senaste tiden har pågående återvänder till. Det gör jag, ja. Men ditt konstnärskap har ju fått väldigt mycket uppmärksamhet den sista tiden, kanske mer, alltså hela tiden egentligen fått uppmärksamhet, men den sista tiden kanske mer än under
delar av sena 80-talet och 90-talet och tidiga 2000-talet. Nyligen lånade vi ut Trask till en stor utställning i New York på The New Museum som heter Ghost in the Machine, och som återbesökte idéerna från 60-talet och utställningar som du var med på då, som Cybernetic Serendipity till exempel. Och vi tar fram och visar fler målningar av dig än som tidigare har varit på museet samtidigt, och en stor del av din produktion, och den här boken kommer och så vidare. Jag ska inte ställa den frågan till dig, men jag tänkte att jag skulle ställa den till Peter och Frans Josef. Vad tror ni, vad betyder det, vad beror det på, vad betyder det idag? Alltså, varför relevansen för det här just nu? Har det någon särskild relevans, eller är det bara slumpmässigheter? Ja, alltså motivsfären har naturligtvis en stor relevans idag. Jag menar, motivet för att du var med på den här utställningen i New York som handlade om att återbesöka, så att säga, vår digitala eras förhistoria har ju en självklar aktualitet idag naturligtvis, när teknologin, så att säga, blir mer kommunikativ, användarvänlig och blir del av våra kroppar på ett annat sätt än blir mobil, så att säga. Och då får den också en annan, helt annan relation till erfarenhetens sfär, alltså den dagliga erfarenheten, på ett sätt som har verkligen naturligtvis intensifierats bara de allra senaste åren. Men det finns ju också, alltså jag förstår att det här med att, när man pratar om det här avbrottet i ett konstnärskap och så här, det kan bli lite tjatigt kanske, men det finns också skäl till det, tror jag. Alltså, om man ser, alltså just den här, alltså konstnärskapet måste i någon mening försvinna för att kunna återupptäcka, så att säga. Och det finns en väldigt stark, på något vis, kulturell fantasi just nu kring det här med att återupptäcka någon som har varit kanske försvunnen eller marginaliserad eller på något vis. Jag tänker att för mig fick den på något vis en slags kulmen med den här filmen, fick en Oscars-statyett, den här med den Searching for Sugar Man, Sixto Rodriguez. Det är på något vis som att just den figuren är på något vis en nästan starkaste kulturella fantasin just nu på något vis. Och det kan man ju resonera om vad det kan bero på, så att säga. Har liksom den äldre konstnären ersatt liksom ungdomen på något vis. Men själva verket kan man ju se det som att det förhåller sig på rakt motsatt sätt, så att säga, att liksom, som så att säga, det handlar om på något vis ungdomskulturens totala utbredning och överkulturen på något vis. Det är liksom aldrig för sent att vara ung och nyupptäckt, så man kan bli det gång på gång och så vidare. Så det är naturligtvis ett sätt att se på saken. Ett annat skulle möjligtvis vara att vi har lämnat liksom en historisk modell till förmån för en mer arkivisk idé om tiden och historien, där liksom något försvinnande alltid måste liksom ställas i relation till dess potentiella upphittande och så vidare, som frångår med linjär syn och så vidare. Men ja, man kan analysera det på en rad olika nivåer, men jag tycker ändå det är intressant att den figuren verkar vara väldigt ha en väldigt stark närvaro i kulturen idag. Peter, samma fråga. Ja, jag tror inte det finns några enkla svar, men det Frans Josef säger är nog riktigt, och det ser vi ju här i Hilma och Klint-utställningen. Det är samma figur egentligen. Men sen tror jag 60-talet, det har fortfarande en väldig dynamik idag. Jag har själv för mig själv gruffat en del och tyckt att Moderna Museet är för fixerat vid 60-talet och den här guldåldern och Pontus Hultén, och nu sitter jag här själv och pratar om 60-talet. Men det händer obegripligt mycket alltså under några år där. Och det har fortfarande en väldig energi idag. Och här är plötsligt ett konstnärskap som jag tycker är väldigt viktigt och som har varit okänt och som härrör ur detta 60-tal. Så att
Jag tänker att vi ska börja avrunda och avsluta och låta publiken se utställningen och tala mer informellt med varandra och så vidare. Men innan vi gör det så en runda med liksom slutliga saker som ännu inte sagts. Är det någon, Peter, någonting du vill tillägga och prata om? Nej, inte annat än att jag tycker det själv tycker jag att det är en upptäckt för mig, även om jag var med då, och det är ju länge sedan, och jag kände mig inte partisk eller jävig idag. Det var 40 år sedan vi skilde oss, men det är ändå en ny blick på det hela. Och sen kan jag ju förundras över att när jag såg målningarna bli till, att det var en sån självklarhet i Ullas sätt att måla. Det var aldrig några, tyckte jag, tvivel eller deppiga perioder, utan du visste precis vad du skulle göra och du gjorde det. Och det förundrade mig, och som sagt, du hade den där receptiviteten att du sög upp tidens idéer, alltså direkt i ditt måleri. Frans Josef, har du någonting som du särskilt vill tillägga? Nej, ja, det finns ju väldigt mycket som inte har blivit sagt naturligtvis. En sak som... att läsa boken. Ja, precis. Ja. Jo, det finns ju, ja, det finns mycket som inte sägs i boken också naturligtvis, men en del tar vi ju upp. En sak bara som jag tänkte på vägen hit som inte nämns, alltså som ändå har en viss betydelse i relation till det här med återupptäckandets politik och så här, som jag bara fick dåligt samvete att det inte nämndes i boken. Det är naturligtvis oändligt många saker som inte nämns i boken, men man kan få känslan av att liksom Ulla Wiggen har liksom varit försvunnen ur konstlivet tills hon nu har återupptäckts, men så är det ju inte. För mig är ju den här utställningen väldigt rolig att den blir av, och det väcker väldigt mycket minnen, men det är också, ja, det är lite som att börja en resa, att man, ja, jag packar en väska, och vad ska jag ta med från det jag kunde förut och tyckte förut och så, och vad ska jag göra för nytt och vem är jag idag och så, och den processen, den får jag hjälp till när jag ser det jag gjorde den här tiden då, så att jag är väldigt tacksam att det här blivit av. Det är jag. Fint. Tack så mycket för det. Det glädjer mig väldigt, ska jag säga. Och jag tror jag får avsluta helt enkelt genom att tacka framförallt Ulla naturligtvis, Frans Josef, Peter, er alla som kom. Och i tillägg till det också de långivare som har så vänligt låtit oss ha målningarna här under en period fram till den 25 augusti hänger utställningen hos oss. Det är en rad privata långivare, också Stockholms stad, Stockholms läns landsting och Statens konstråd, som alla var framsynta nog och köpte verk tidigt, alltså redan på de allra första utställningarna som Ulla Wiggen hade. Men tack så hemskt mycket för att ni alla kom hit. Thank you.